Bam! Oj, jag kom över. Del 7 är igång och jag kom över krönet. Så nu är det bara att komma ikapp Marcus. Ja, och det kommer helt omöjligt. Poseidon-templet, han har redan... Jag vet inte hur långt han har kommit riktigt, men jag är på väg. Jag har kommit 100 år fram. Har du det? Ja. Du är ju där, jag kan ju se dig. Vad fan! Jag har kommit 100 år, det var ju fan 15 megat. Vad fan, då har jag kommit till nästa ställe. Alltså. Jag har kommit till nästa ställe. Har du det? 100 år fram, ja. Precis som jag sa. Ja. Danny kommer aldrig komma hit. 100 centimeter fram kan man också säga. 100 centimeter fram, ja. Yes, jag kom in. Nej, så. Gjorde du det? Hej, tjena. Vad fan, du måste skynda mig, vad fan. Nej. Sånt där får inte ske. Nej, det får faktiskt inte. Nej, det är sånt är olagligt. Nej, men vad fan! Gillar du bara där nere? Ja. Jag hörde inte att jag höll på att drunkna. Jo, jag hörde det. Men det kan man göra även om man inte gillar att bada, tänkte jag. Nej, man kan bara drunkna om man gillar att bada. De flesta brukar ju... De flesta som drunknar brukar inte kunna simma. Så, det så det... Ja. De flesta det drunknar inte... gillar nog inte att bada, eller? Men du har ju aldrig hört talas om en simmare, alltså en som en sportare i att simma. Och som inte... Alltså som drunknar på grund av att man inte kan simma. Fast vi är just nu i Poseidons tempel. Ja, han gillar ju vatten, så... Ja, precis. Men han gillar bara vatten upp till knäna, verkar det som. Han gillar inte mer. Upp till knäna. Men det finns ju inte liksom, det är ingen mer vatten. Nej, men det är ett vattentempel. Ja, det är... Ja, det är ju såklart. Fan, nu var svårt att vara komma förbi den här. Det var svårt att vara komma förbi den där jävla grejen där. Ja, jag ser dina trosor. Ser du? Ja. Jag kan inte bara hoppa här. Ja, nästan. Det var ett tappert försök där. Ja, fast det är inte tappert nog. Det var nej, inte Poseidon like liksom. Poseidon hade aldrig gjort något sånt där. Nej, exakt. Nej, det här är inte bra alltså. Så, jag fick den. Gud. Nej, alltså. Fan vad jag hatar fyra hopp och man inte snea. Får... Ja, snea och man får inte någon plats att springa på. Nej, men gud vad svårt det där är. Hur man måste... Men då hade vi en teknik. Du vet att man hoppar lite grann så här upp på blocket först. Ja, du buffrar det. Man buffrar det ska jag testa. För det var ett knep som jag vet att vi hade som vi lanserade en gång i tiden. Ja, det använder man hela tiden i parkour. Just. Fast man brukar få mer än ett block för att buffra ett hopp. Ja, men jag tror det går på ett block om man är tillräckligt duktig. Jo, det går definitivt. För att det finns ett enda trick i parkour-servern som bara går att klara om du buffrar ett hopp. Ja, ja. Okej. Okay. Visa mig att du kan. Åh, oh, jag var så nära. Kanske så långt borta också. Visa mig att du kan den. Jag vet att den här parkouren blir ju lättare och lättare. Det är det som är irriterande. Det här var ju det svåra stoppet. Även det i början var ju lättare än det här. Ja, det är klart. Jag klarar det! Nej! Oh, jag måste upp här nu så inte jag faller ner och förlorar allt. Det är lugnt. Sista rummet är här uppe. Nästan sista allt. Rummet tror jag det är. Man måste buffra typ. Hoppa liksom så att du verkligen landar på kanten och sikta mot den andra kanten. Verkligen sikta så bra du kan. Kom igen då, Marcus. Nej! Jag är skitdålig på att buffra ett block. Jag är helt okej på att buffra när man har åtminstone typ tre block. Ja, jag förstår. Jag tror inte du förstår. Jo, vi åskådar det just nu här. Oj. Jag försökte hoppa direkt istället bara för att hålla buffen. Jag försökte göra det. Precis. Men då måste man ha musfärdigheter och grejer. Ja. Jag kan inte hantera mus så bra. Nej, inte jag heller. Med råttor är jag på. Ja. Jag hatar mus. Harar är min specialitet. Ja. Harar, det är någon sorts fake kanin. Fake kanin. En hare är ju en kanin fast större och mer rädd liksom. Åh, vad duktig du är. Tack.
hoppar på stegar. Står du där va? Det fan. Ja, musfärdighet! Det här kommer ta 100 år. Jag tror du får fortsätta utan mig. Jag kan ge dig en chans till, sen hoppar jag iväg på egen hand. Jag kan inte säga så, och så failar du på första. Det måste vara när du hoppar där en gång. Då. Okej, säg det nu. Okej, om du ramlar en gång till, då hoppar jag vidare. Tänk dig, nu måste du verkligen sikta in på det här. Sikta mot kanten verkligen, mot hörnan verkligen. Nej, jag försöker för sent. Okej, jag drar vidare. Dra vidare, fan. Jag drar vidare på min kurs. Det är som fångarna på fortet, lämna mig här. Gör de så? Ja, om det är någon som inte klarar ett rum så lämnas den här. Och sen blir de tagna till fängelse. Ja, just det. Om de brinner ut tiden eller sånt där, va? Ja. Just det. Då måste de... Då blir de fängslade. Det är nice. Att bli inlåst i ett fängelse mitt ute i havet i Frankrike. Jag klarar det! Nej! Jo. Ja, jag tror det var april skämt. Nej, jag klarar det. Jag är här nu. Hej! Vad jäkel! Hej, välkommen till paradiset. Haha! Som om det här skulle vara lättare. Paradis! Ja, som om det här skulle vara lättare. Det är ju... Nej! Vad fan ska jag med här? Bom, bom, bom. Nej, men vad fan! Jämför med allt annat så är det här hur lätt som helst. Ja, det är klart det är det. Det är klart att det är det. Nej! Nej! Okej. Okay. Nu har jag förlorat mitt flow. Känner jag. Jag har precis fått tillbaka min flow. Nej. Nu ramlar jag verkligen bara ner hela tiden. Det kan ju bero på att jag flowar för hårt också, kanske. Ja, ibland flowar man för hårt. Så ska det se ut, ja. Ingen jävla ryggskott. Nu ska det gå bra. Okej. Jag är uppe! Nej! Säg inte att du vinner den här nu. Oh. Kom igen då. Jag är så nära också. Shit. Fan, där kan du inte förlora. Där är det hur lätt som helst. Säg inte att du förlorar. Jag lever. Fan också. Så kan vi inte hålla på. Nu var det sista ruschen ju. Sista ruschen. Ja, det var inte sista rummet, nej. Utan det är lite... Oh, det där var lättare förut, det där hoppet. För att förut så var inte, du vet... Det var inte bara en pelare som var ett så här staket, eller så fens, galler. Men det går flowa, så det är ganska lätt ändå. Just det. Jag gjorde det nu. Tack för tipset. Fan! Jag menar, det går inte flowa det. Det går både flowa och vinna på det hoppet. Så ska det se ut, ja. Oh, shit. Den här är svår! Jävlar, där är ett block och så är det du ska landa på det. Nej, gud vad svårt. Nej men gud, Jesus Krist. Ja. Alltså förr var det ett kors, men nu är det inte Jesus Krist längre. Nej, nu är det bara Kristus. Nej. Bara Kristus, då är det bara ett streck. Nej. Ja, jag kom upp på det. Fan. Nej, jag failade på det andra. Det är jättesvårt. Jäkla Wondershall, hon vet inte att vi sitter och lider just nu. Nej. Hon hade gråtit för våran skull ifall hon visste. Ja, det är klart. Det hade vem som helst gjort. Ja. Nej. Jag tänkte om vi vinner då får vi 12 mynt. Ja. Vet du vad vi kan göra för dem? Spela poker. Ingen aning vad vi kan göra för dem. Men jag har 32 957 mynt som jag inte har gjort ett piss med. Jag vet inte vad man kan göra med dem heller.
Ge bort dem till välgörande ändamål har folk sagt, men jag vet inte. Jag är uppe! Jag vann! Yes! Gjorde du det? Ja! Okej, okay, jag ska prova en gång till. Om jag failar nu så är det godnatt som gäller för mig. Jag kollar på dig nu. Hej, hej, Danne! Kolla på mig, jag har bara vunnit här. Jäkert. Wow, wow, vilken härlig dag. Nej, ska man dit? Okej, okay, jag klarar det. Vänta. Fan! Failar då, fan. Ja, men klarar jag också. Gud, vad härligt. Nej, jag hoppade in dig. Nej, det är jäkert. Yes! Okej. Okej, okay, då vi. Okej. Okay. Ska vi se, 10 minuter kvar. Okej, okay, då ska vi ta något mer då. Ta vinter. Den är på andra raden längst till höger där. Vinter. Vinter. Andra raden längst till höger där. Vinter. Vinter. Det är vinter. Det är en gammal klassiker. Oh, det är den här. Den har funnits hur länge som helst här. Ja, den här kör på mig. Ja, ja. En gammal klassiker. Den här var svår. Ja, ja. Det borde den vara. Jag för en 8-4 hopp. Det var nog fler, ja. 4. Jag tror också jag, när jag bedömde de här lite grann. För jag, det var väl något tillfälle då fick jag lite makt på den här servern. Att bedöma, ja, och ändra svårighetsgrader. Blir du maktgalen? Nej, jag blev inte maktgalen. Men jag blev galen på hopp som var 4 i block och som var newbie. Var den här vår newbie? Nej, det var den inte. Den har alltid varit på svår, tror jag. Så att säga. Sprinta och hoppa samtidigt så klarar du det. Va fan? Jag söks tillbaka. Jag buggade tillbaka så jag fick ingen fart. Prova om du också kommer göra det. Ja, det går du också det. Nej, då skiter vi det. För då är det bugget. Det vill vi inte. Det borde rapporteras. Har inte du lite maktgalenhet på den? Nej. The End. Den är med också. Ser du det? The End. Helvetet, menar du? Nej, längst ner. The End. Svår. Längst ner till vänster. Där, ja. Den här har jag hoppat så jäkla mycket. Åh, fy fan vad jag hatar den här. Kolla på min statistik här. Ja, vänta. Okej, min statistik var inte mycket alls jämfört med den som ligger etta. Herregud! Jävlar, han har kört en 5000 gånger. Du ligger femma på alla banor. Men alltså, jag ligger 4 här, 134 mynt. Men vänta, om han har klarat den, ja, det låter om han har klarat den 5000 gånger, det betyder, ja, att han har ju typ 70 000 mynt då. Ja. Har han mer än dubbelt så många mynt som jag har? Ja. Fan, han spottar på sådana som dig, Danne. Och jag putsar skor på sådana som honom. Ja, exakt. Den här kunde jag flowa hur bra som helst för. Alltså jag kunde, jag flowar den just nu. Jo, men jag kunde liksom bara så här. Ja, just det. Dun, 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 dun. Oj, hej Marcus. Hej. På skallarna ska man också flowa. Ja, jag förlorade hälften av skallarna. Men sen så kände jag att nej fan, jag vet inte ens hur det ser ut här framme. Du fick skallebank sen och då ville du inte längre. Nej, säg. Kom igen nu, en stor belöning väntar om du klarar den här. Alltså, nej, men vad fan, det var någonting ovanför som jag krockade. Ja, det är en liten, där, en liten sten. Ja. Jag hatar den känslan när man slår in någonting i huvudet. Ja, för då är det liksom, det är inte ens egna fel ens. Nej, det är bara typ, ja, det är synens fel alltså. Man är lite blind. Ja, ah, nu tror jag inte heller. Jag klarar den. Yes! Fan, vad snabb du var alltså. Ja, men jag kan ta den igen. Jag ska flowa hela nu. Ja, jag ska också göra det. Nej, man kan inte flowa hela. Man kan inte flowa här vid kanten. Fan, vad jobbigt att sätta ut de här skallarna på samma avstånd på båda hållen. Eller de är inte ens åt samma avstånd. Nej, den höger sidan var lättare att flowa. För den har bättre avstånd än den skallan. Just det. Fan. Okej, okay, jag är uppe för andra gången. Nu tog jag den. Så. Shit, nu måste jag hoppa lite snett här. Nej, jag klarar inte. Det är fan det hoppet där man slår huvudet. Ja, just det. Tar jag den en gång till nu så får jag 33 000 mynt. Det är ett achievement. Mm. Kan man säga.
Shit, det går ju skitbra. Nu har jag fått in flowet på den här. Åh shit, jag kör nästan alla skallar. I ett flow. Vänta. Shit. Nej, så full igenom. Yes, jag klarar den igen. Wow. Alltså, är du redo för nästa? Klart tre gånger. Ja, man får sånt flow, vet du. Jag kan se om man kan få flowet på den. Jag får flow vissa delar, men jag har inte spelat den tillräckligt mycket för att kunna få flow på den. Okej, jag ska bara klara den en gång till. Nej, jag felade. Okej. Glöm vad jag sa. Tänk att jag säger att jag inte sa någonting. Okej. Varför sa du ingenting? Tänk att jag sa inte sas bara. Jag sas inte sas. Sas inte sas. Okej, vi tar en avslutning nu då. Maze Runner. Kloakerna låter ganska... Kloakerna. Ska vi ta den? Kan vi. Har du kört den här innan? Vad är kloakerna? Längst ner, sista. Oh, jag har inte spelat den, men den känns bra. Okej, då kör vi. Följ gröna mattor. Det är ju skitäckligt här. Var det gröna mattor? Ja, gröna mattorna slutar här. Ja, nej, här uppe är det. Börjar de igen. Ja. Ja, måste man hoppa därifrån? Tydligen. Men det är gröna mattor på golvet också. Ja. Så kan vi göra. Kolla, man ska upp här, så... Fan alltså. Kan jag ta gröna mattor på golvet också och sen säga full gröna mattor? Nej, det måste ju vara så här då. Och sen så och så, ja. Kolla, nu fixar jag det. Hej. Hur fan klarar du dit? Ja, det är en liten lurig jäkel alltså. Och nu är jag lost. Kan jag meddela. Vad fan ska man nu? Åh, man kan hoppa dit, ja. Men hallå, det är ju slime här. Det måste ju betyda att man ska använda slime på något sätt. Hur fan kom du upp dit? Ja, det... Jag bara hoppade och då gick det. Till gröna mattan här. Vänta, fan. Dock så, nu är jag helt blind på var jag ska någonstans. Kan det vara att man ska typ... Så här kanske. Yes, jag fixar det! Shit! Ja. Fixar du? Ja. Precis, kom dit. Men här, att hoppa till den här gick ju inte. Är det någon mellanpunkt? Nej, kolla upp där. Ja, det är en mellanpunkt. Ser du? Eller vart är du? Det är en grön matta här, precis framför mig. Men jag testar att hoppa normalt bara och då faller jag igenom. Alltså, faller ner. Ja. Så det känns lite som man... Alltså, ska jag hoppa bara vanligt? Eller? Kolla, han gjorde också. Han bara föll ner. Jag testar bara göra så då. Nej, det går inte. Men fan, vad var det för hopp då? Det var liksom ner ett steg typ. Eller jag menar upp ett steg. Nej, upp en slab. Ja. Han klarade det heller. Jag förstår inte hur du lyckades klara det. För att det, alltså, det beteendet är ju en bug i Minecraft. Att det beter sig. Fan, det är sant, för jag vill se vad det är för hopp. Men jag kan inte göra det, då måste jag hoppa ner. Om jag inte typ F5-ar. Du måste hoppa någon annanstans först, typ, eller? Eller alltså, du kanske kan klara detta om du typ hoppar, stannar i luften innan du nuddar väggen och sen klickar i tangenten igen, precis på rätt tillfälle. Ja. Men att bara hoppa dit går inte. Så att det är så här... Jag måste kolla. Jag failar nu med flit här nu. Jag måste kolla vad det är för någonting. Vad det är för hopp. Jag blir jättenyfiken. Kom du dit? Och hit lätt. Ja, där. Det är hoppet. Du ska bara hoppa rakt fram. Men oj, man faller ner. Ja, vänta. Det är liksom... Men det var ju där... Han klarar det, fan. Ja, vänta. Jag måste kolla vad det var jag gjorde då. Gick han bara över? Hit. Och man kanske kan nudda taket med flit. Nej. Hur fan gjorde det här då? Jag vet inte fan, han klarade alltså, också. Nej, men jag tror jag bara liksom, så. Vad gjorde du? Alltså, bara sprinta och hoppa, sprinta och hoppa liksom. Men det är det jag gjort varje gång.
Sprinta och hoppa när du verkligen är på slutet av blocket liksom. Oj, jag buggar upp igen. Ta in nu liksom och bara sprinta och hoppa ner på kanten. Så, oh, okay. Och sen upp där. Ah. Och sen upp här. Ja, det går också. Så ja. Allting sen, så här, man måste skjuta. Men sen, oj. Backa lite grann. Den här är kul. Slime. Haha, så ja. Åh. Oh. Va? Nej! Varför studsar du inte? Alltså! Jag har inte någon jävla tangent här ens. Och jag laddade av på den. Fan. Ja, nu är de här lättare bara för jag vet vad man ska göra. Ja, precis. Nej, fan, misslyckas. Ja, jag tar och bryter videon här också förresten. Det har gått 20 minuter igen. Okej, ses. Ha det så bra. Ha det så bra.